Starta programmet. Vid option automatisk postning läses aktuell sort in automatiskt. I detta fall har vi valt en grafik med plus minus 1 mm i upplösning. Vi har valt att visa de 15 senaste stockarna. Som ni ser så kommer medelvärde och standardavvikelse in efter 2 stockar. Genom att trycka på korrigering kommer korrigeringsvärdena strax att visas i nedre kant av staplarna.